Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo. Den 15 april så har Systembolaget någonting som man kallar för mitt i månaden släpp. Då är det en tillfällig lansering. Det innebär att man släpper begränsade upplagor av lite finare viner, lite dyrare viner. Jag har provat en Chablis från en producent som heter Louis-Michel Phil. Och det är en Chablis Grand Cru Grenoir 08. Det här är ett fantastiskt vin som uppvisar de här klassiska chablitonerna av friskhet i mineraler. Du har citrus, gröna äpplen, ett lång, lång smak. Och när den blir lite varmare i glaset så uppvisar den också en oljighet. Och det gör att den passar oerhört bra till sommarens grillade fiskar och skaldjur. Sitta ute och njuta av i gott sällskap. Fantastiskt bra vin. Jag har valt ett rött vin. Ett vin från Australien. Det här är ett varmt land och det som händer i de varma länderna man odlar vin är att du får mycket fruktighet i druvorna. Det är en ren Shiraz och det är en 2009. Vinet heter Red Baron. Trots vad jag tycker så om etiketten så är vinet extremt bra. Det uppvisar fylliga, fruktiga toner, generöst, mycket mörka bär, blåbär, björnbär. Det är ändå en strävhet och fyllighet och en lång smak. Och efter smaken så kommer de här andra tonerna av Shirazen. Det är kakao, det är tobak, det är lite trä. Det är ett jättetrevligt vin till grillat kan jag tänka mig i sommar. Man sitter där med vänner och gärna lite kallare då för att det blir ju väldigt snabbt varmt ute. Prova! Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo.